there's a piece of me to chew on. Hej, jag heter Peter Dolving. Välkomna till Peace of Mind. Vi ska försöka göra ett par avsnitt på svenska om cannabis och den problematik som finns runt omkring cannabis. De rädslor som finns omkring cannabis och de förutfattade meningar och rena vanföreställningar. Ja, välkommen! Än så länge så är cannabis i Sverige olagligt. Det räknas som en substans 1, det vill säga en klass 1-drog. Någonting som går tillbaka till 1961. Det här är inte grundat i faktisk evidensvetenskap, utan det här är grundat i vad som man kallar för en slags propagandakonstruktion som är ett resultat av att man ifrån amerikansk stat gick in och gjorde en så kallad spin där man genom FN försökte alltså skapa det som sen blev kriminaliseringen av cannabis i princip i hela världen. Det finns en fantastisk bok som heter Drugged och vi kommer lägga en liten länk och så vidare så ni kan titta på den här och läsa mer om det och beställa boken på biblioteket och läsa om. Är cannabis knark? Nej, knark, ja, det är väl egentligen bara ett slangord som man använde någonstans på 50-talet för olika former av olagliga eller i det här fallet som var kanske inte så socialt acceptabelt eller folk inte riktigt visste om. Så det är egentligen bara ett slanguttryck. Knark är bara ett ord. Det är ungefär som sko eller hatt eller mysse som Emil hade istället för mössa. Så det är bara ett ord. Cannabis är medicin. Cannabis är också hampa. Det är alltså en mycket naturligt förekommande växt som finns i alla olika temperaturzoner utom i den absolut värsta ökenomständigheten och i till exempel Antarktis och Arktis, så att i de värsta polzonerna, så där växer den inte. Men den växer faktiskt naturligt förekommande i alla andra klimatzoner. När vi pratar om cannabis så är det kanske viktigt att tänka på var det kommer ifrån. Vad är det för någonting då? Jo, det som påverkar oss i cannabis, det är något som kallas för cannabidioler. Och det är alltså ämnen som produceras i blommorna i hampan. Hampan växer och så skapas det blommor på hampan. Och i hampan så bildas det cannabidioler. Cannabidiolerna är framförallt i största del 2 stycken. Idag så vet man om att det finns upp till 130 olika cannabidioler. Men de mest, kan man säga, populära eller de som man har sett mest effekt av, det är något som kallas för CBD och THC. Man kunde också 1990 tydligt identifiera något som kallas för det endokannabinoida nervsystemet. Det är alltså så här att i hela kroppen så finns det något som kallas för receptorer. Det finns alltså CB1 och CB2. Det här är receptorer som hjälper oss till exempel med att ta upp aspirin. Som om du tar en Treo. Så det som gör att du tar upp Treon och den sen når ut i ditt system och din hjärna och hjälper din kropp att reagera på det. Ja, det beror helt enkelt på att det som är den verksamma beståndsdelen i aspirin, acetylsalicylsyra, kopplar an till CB1 på ett väldigt praktiskt sätt. Därför att det är en naturligt förekommande cannabinoid-liknande molekylär konstruktion. Cannabidioler produceras även naturligt inuti den mänskliga kroppen och i alla däggdjur som vi har på jorden så produceras det olika former av cannabidioler inuti kroppen. Det är därför man pratar om ett endokannabidiolt system. Det är något som är naturligt förekommande både i naturen men även i kroppen. Cannabidiolerna hjälper oss att reglera det så kallade endokrina nervsystemet. Det hjälper oss alltså med hormonell balans. THC är generellt psykoaktivt och producerar något som kallas för psykosliknande symptom. CBD å andra sidan, det är bland annat antianxiotiskt, det är alltså ångestmildrande, det är antiinflammatoriskt och det är antispastiskt. Det mildrar alltså svåra krampsproblem och kan till exempel vara till stor del för människor som har Parkinson eller extremare former av epilepsi. Bland de som räknas till det som kallas för psykosliknande symptom så har vi dysfori, eufori, dissociation, disorientering, viss mängd av paranoia, letargi, du kan känna dig lite flytande rent fysiskt och psykiskt, du kan få blodtrycksfall, du kan få blodsockerfall, hungerkänslor, stressreduktion, hämningsreduktion, muskelavslappning, smärtreduktion och muntorrhet. Så det är mycket saker som händer. Och det är naturligtvis det som har skrämt väldigt många människor. Därför att i Sverige så har vi en tradition som är lite känslorädd sådär. Och det har hänt människor att de har inte varit beredda på att de skulle börja känna så mycket saker. Och då kan de bli rädda.
Fördelen med alltihopa det är så här att alla de här sakerna kan man mildra med hjälp av just det som heter CBD. CBD mildrar alla de här så kallade psykosliknande symptomen och tar alltså ner skärpan i de här förstärkta känslorna. Det är lite trygghet att veta att det är inte så farligt, och är det så att du stöter på någon som har cannabisinducerad paranoia till exempel, så kan de med hjälp av CBD häva den på bara minuter. Det är bra att veta. Vad gäller cannabis och PTSD och ångest och depression så har man sett väldigt klart att CBD är den delen av hampans blommas cannabidioler som verkligen verkar vara det som funkar bäst här. Man ser att det är ångestdämpande, det är panikhävande, det dämpar tvångshandlingar, det lindrar djupa smärtminnen, det lindrar smärtminnesrespons och det lindrar det som kallas för hyperarousal, att människor som har traumatiska minnen och smärtminnen och det som kallas för PTSD, de har en hypervaksamhet, och det beror på att man har en överstimulerad amygdala. Men här kan man se väldigt klart att starka doser av CBD mildrar detta och gör att du kan alltså börja arbeta terapeutiskt och sen så att långsamt behandla det som har skett för att kunna gå vidare och lämna det bakom sig. Fördelen med CBD till skillnad från det som kallas för SSRI och SRNI-preparat eller benzo eller opioider och så vidare är att du får inte lika skarp anverkning på lever och njurar, interna organ och mag- och tarmsystem. Och ur ett medicinskt perspektiv och hälsoperspektiv så är det därför man driver på och försöker få människor att veta mer om det här och kunna pusha det som medicin. Vi pratar om det här, det är viktigt. Till skillnad från THC så är CBD i Sverige faktiskt lagligt sedan många år. Man vet att CBD inte har några som helst psykoaktiva effekter. Och därför så finns det faktiskt CBD att få tag på i de flesta svenska hälsokostaffärer. Så där behöver du aldrig vara orolig eller känna att oj, är det här någonting läskigt? Nej, det är fullkomligt lagligt och fullkomligt tillgängligt. Jag skrev personligen till Läkemedelsverket för några dagar sedan och frågade vad deras inställning och vad deras grundförhållningssätt till cannabis idag är. Och man konstaterade att man idag vet att cannabis har terapeutisk verkan. Man vet att det fungerar precis så som forskning och vetenskap har visat. Och man är verkligen intresserad av att plocka fram och hjälpa människor med extrema former av smärta, ångest etc. Men då är det väldigt viktigt att man har en god dialog omkring detta med Läkemedelsverket, med sin läkare och uppdaterar hela sin kunskapsbas. Prata, kolla upp. Fakta är enkelt att få tag på. PubMed.com, där står det på i och för sig på engelska, men för de av er som pratar engelska så är ju inte det några problem. Då får ni hjälpa de som inte pratar engelska och lära sig om de här sakerna. Är cannabis beroendeframkallande då? Ja, cirka 15% av den vanliga befolkningen har vad man kallar för beroendeproblematik. Man har en överkänslighet på olika vis som gör att man har en beroendeproblematik oavsett om det är för socker, om det är för alkohol, eller om det är för amfetamin, eller om det är för sex, eller om det är för de dopaminutsöndring som sker i samband med shopping eller träning eller spela på nätet eller gå på så här kasino. De övriga 85% av befolkningen, de har faktiskt inte den problematiken. Vad betyder då det här? Jo, det här betyder att det är väldigt, väldigt viktigt att prata om vad beroendeproblematiken är för någonting och särskilja det ifrån cannabisen. För cannabisen är cannabisen. De olika substanserna som vi har pratat om, det är de olika substanserna. Men det är väldigt viktigt att veta att beroendeproblematik, det är någonting som finns. Det är sjukdomsstämplat av Världshälsoorganisationen WHO. Man har konstaterat att beroende är ett faktiskt sjukdomstillstånd. Det är inte en moralisk fråga. Det är inte en fråga om karaktär, utan beroende är en genetisk grundproblematik. Och det är någonting som man, ju mer man lär sig om, blir lättare att förhålla sig till. Det finns en mängd olika stödgrupper och finns otroligt mycket kunskap som man kan lära sig för att just få lättare att hantera de här sakerna, om det är så att man själv har en beroendeproblematik eller om det är någon som man älskar som har en beroendeproblematik. Kunskap, mina vänner, kunskap är makt. Det som är intressant med cannabis är att för de som har beroendeproblematiken så är det så här att de kickar lite grann och blir beroende lite grann av vad som helst. Men sen så finns det även någonting som kallas för ett fysiskt beroendeframkallande. Och
där kan vi ta exempel morfin, amfetamin eller heroin, som är molekylsammansättningar och substanser som faktiskt är fysiskt beroendeframkallande. Om du är tvungen att ta till exempel morfin över en längre tid för att du har till exempel en kronisk smärtskada, då kommer det här påverka ditt system så att du blir faktiskt sjuk om du inte får tillgång till ditt morfin. Med cannabis så är det så att det är snarast ett psykiskt beroende som kan uppstå, därför att det är väldigt klart att se att du får inga fysiska beroendekonstruktioner rent kliniskt av cannabis. Däremot så kan du få just psykologiska beroendekonstruktioner. Men som sagt, det är viktigt att veta mer om beroendet för att kunna hålla koll på de här sakerna och separera en sak från en annan. Och det är viktigt i den här frågan. Vissa av er har väl hört talas om någonting som kallas för harm reduction. Harm reduction, det är någonting som man till exempel har gett sig på att försöka i Portugal, där man har avkriminaliserat alla droger och sagt att behöver du ta de här drogerna så behöver du det. Och så har man lagt pengarna ifrån samhällets perspektiv istället för att jaga och straffa, så har man lagt pengarna på att vårda och stödja och utbilda. Och det här har visat sig vara en fantastisk modell som då nu idag faktiskt förespråkas ifrån Världshälsoorganisationens håll. Och här är det väldigt viktigt att se på hur vi ser på beroende. Därför att ur det traditionella sättet i Sverige så ser vi fortfarande på beroendet som en moralisk och karaktärsproblematik. Vad man ser idag utifrån vetenskapligt perspektiv, det är att beroendeproblematiken är inte ett sånt problem, utan det här är alltså en sjukdomstillstånd. Det är månguppdelat. Det beror både på psykiska omständigheter, fysiska omständigheter, det vill säga sociala och även grundläggande genetiska förutsättningar. Det här är ingenting som människor har så mycket själv att råda över utan kunskap, stöd och hjälp. Ifrån Världshälsoorganisationens håll så väljer man idag att försöka pusha idén om harm reduction. Därför att man ser väldigt, väldigt tydligt i de olika länder och olika platser där man har försökt sig på en så kallad harm reduction förhållningssätt. Man får mindre brukare och man får mer hälsa. Det är bara någonting som är ett faktum. Och dessutom så får man en bättre ekonomi i det hela. Därför att man förlorar inte pengar utan man får igen funktionella samhällsmedborgare. Och det är därför det är viktigt att titta på det här och prata om det här. Tack så jättemycket för att ni tog er tid att lyssna. Vi hoppas att det här väcker jättemycket funderingar och frågor och tankar. Tryck på like och dela den här klippet till andra människor som skulle kunna vara intresserade av det här. Vi uppmanar och vi verkligen hoppas att vi kan liksom väcka till diskussion och debatt i frågan. Därför det är någonting som är väldigt viktigt och det påverkar oss allihopa. Bättre hälsa är bättre ekonomi. Ta hand om er allihopa. Tack. Alak Baba Sirishan Dirak. Ha det gott. Hej. 'Cause you won't find it. No.